Amén. Parece que Dios quiere que predique corto. Jag tror att Gud vill att jag ska predika väldigt kort. Jag tror inte. El problema es Problemet är que yo soy un rebelde. att jag är rebell. Lo he sido siempre y no tendría por qué cambiar Jag ahora. har alltid varit det och jag. Quiero que me acompañen a orar. Jag ber att ni följer med mig. Jag Más ska que be. orar, quiero darle gracias a Dios. Mer än att be, jag vill tacka Herren. Señor, te quiero dar gracias, Fader, jag Padre, vill tacka dig. esta linda oportunidad Tack för det här underbara tillfället. estar reunidos en tu santo Att nombre. vara samlade i ditt heligt namn. Gracias, Señor, porque nos has traído a este Tack för lugar, att du har tagit oss hit. porque nos has llamado, För att du har kallat nos oss. has convocado. Du har kallat oss. Gracias, Señor, por nuestra salvación. Tack för vår frälsning. Gracias por la vida eterna. Tack för det eviga livet. Gracias por tu amor. Tack för ditt underbara kärlek. Gracias por tu paciencia, Tack för Señor. din nåd. Gracias porque tú nos amas a pesar de quienes somos. Tack för att du älskar oss oavsett vilka vi är. Eternamente agradecidos, Vi Señor. är oändligt tacksamma. Quiero poder dejar este momento en tus manos. Jag överlämnar den här stunden i dina Pedir händer que tu Espíritu Santo, och Dios, ber att din heliga Ande pueda ministrarnos en esta noche. ska ge oss kraft. Y que tu palabra, Señor, Och att ditt ord nos ayude ska hjälpa oss a ser mejores. att vara bättre. Amén. Amen. Dios bendiga. Gud välsigne er. Dios es bueno. Gud är god. Yo quiero empezar a hablar en esta noche Vi börjar tala den här kvällen en donde terminé ayer. där jag avslutade igår. Encontrarnos con Lota y Hans Att få möta Lotta och Hans hace aproximadamente 3 años ungefär 3 år sedan. ha sido una enorme bendición. Det är en stor välsignelse. Conocer gente como ellos Att lära känna folk som dem ha sido un privilegio para har varit nosotros. en privilegium för oss. Gente que nos ha edificado, Folk som har verkligen talat bra, nos ha querido, har älskat oss, que nos ha entendido. som har förstått oss. Lo recibimos como un regalo de Vi Dios. tog emot som en Guds gåva till oss. Hace 3 años cuando nos encontramos, För 3 år sedan när vi möttes, sin saber cuáles eran los planos de Dios, utan att veta vilka Guds planer sin var, entender aún siquiera cuál era el propósito de que nos juntara en ese lugar, inte ens att förstå vilken mening Gud hade med att vi möttes. pudimos experimentar la presencia del Espíritu Santo. Vi kunde ändå känna Guds närvaro, den heliga Ande. Pudimos sentir que Dios quería hacer algo. Vi kunde känna att Gud ville göra något med oss. Honestamente, no podíamos entender ni sabíamos qué Dios quería. På riktigt kunde inte vi förstå vad Gud ville. Pero había una sensación interna en el corazón Men det fanns en känsla inombords que nos decía: Dios está con ustedes. som sa Gud är med er. Yo estoy con ustedes. Jag är med er. Yo quiero bendecirles. Jag vill välsigna er. Esa sensación, Den känslan som vi la hade, presencia de un Dios vivo, att en levande Gud, la presencia de un Dios vivo, hans närvaro nos dio la valentía para continuar. gav oss frimodighet att kunna fortsätta. Como yo lo dije ayer, Som jag sa igår, en particular como congregación hispanohablante, som en spansktalande församling, habíamos tenido muy malas experiencias con otras så congregaciones. hade vi haft en väldigt svår situation med andra svenska församlingar. Y esos eran prejuicios que estaban en nuestra mente y nuestro Och corazón. det var fördomar som vi hade i vår tanke, i vårt sätt att Pasó tänka. un año de haber conocido a Hans y a Lotta. Det gick 1 år efter att vi lärde känna dem. Yo creía ser una persona entusiasta y motivadora y Jag enérgica, trodde med att jag var en entusiastisk och en som kunde motivera andra. pero conocer a Hans me hizo entender que él es 10 veces más que yo. Men när jag lärde känna Hans så förstod jag att han var 10 gånger värre än mig. Una persona realmente con una energía que parece que tuviera 10 años menos que yo. En person som har en sån där entusiasm och energi som man kan tro. Jag ville bara säga att han fick smaka på sin egen medicin i vårt land. Perdón. Dios es bueno. Gud är god. Dios es bueno. Gud är god. Él me llamaba y me decía: Renzo, ¿cuándo hacemos un retiro? Han ringde mig och sa, Renzo, när ska vi göra ett läger? ¿Cuándo nos juntamos para hacer algo juntos como un pueblo? När ska vi träffas för att samlas och göra något ihop som ett Esto kropp? causaba temor e inseguridad en mí, Det här oroade oss väldigt mycket. porque mi experiencia con la cultura sueca era muy distinta. Min erfarenhet med den svenska kulturen var mycket annorlunda. Son más cuidadosos, De är mer försiktiga. se toman más tiempo De tar mer tid en unirse, en acercarse a la att gå gente. ihop, att komma nära Pero människor. Hans venía y decía: Renzo, ¿cuándo? Dime cuándo. När Hans kom och sa, Renzo, säg till mig när. Yo creo que Dios quiere hacer
hacer algo. Jag tror att Gud vill göra något. Yo no sabía qué decir. Jag visste inte vad jag skulle säga. Fui donde mis ancianos y mis líderes en la iglesia. Jag gick till mina äldste och till mina ledare i Les församlingen. conté acerca de Hans. Jag berättade om Hans. Y mis ancianos y mis líderes me dijeron, pastor, ¿usted ha orado por Och esto? våra äldste sa, pastor, har du bett om det här? Todavía no. Inte än. Bueno, entonces ore. Så du kan be, sa Y de. lo que Dios le diga, Och det som Gud säger, eso es lo que usted tiene que det är hacer. det du ska göra. Mi esposa y yo empezamos un tiempo de oración. Min fru och jag började en tid av bön Sin entender cuál era el propósito de Dios. utan att förstå vilken Guds No syfte sabíamos var. a dónde Dios nos quería llevar. Vi visste inte var Gud ville ta med oss. Sí sentíamos que Dios quería romper algo. Vi kände att Gud ville bryta Y någonting. lo que Dios quería romper era una barrera que había entre las Och det culturas. som Gud ville bryta, det var en mur som var mellan kulturerna. Quería hacernos entender que Dios es mucho más que Chile. Han ville förstå oss att det är mycket mer än Que Chile. Dios es mucho más que Perú. Att Gud är mycket mer än Peru. Que Dios es mucho más que Suecia. Att Gud är mycket mer än Sverige. Dios es todo en todos. Han är allt i alla. Él es el único Dios Han är den enda Gud que tiene todo el poder, som har all makt, que tiene toda la som autoridad, har all auktoritet, que tiene todo el control. som har all kontroll. Un Dios que quiere un pueblo, En Gud som vill ha ett folk, una nación en nation, unida en un mismo Dios. en samma Gud. Voy a tratar de no gritar. Jag ska försöka inte skrika. Yo no sé si Dios lo permita. Jag vet inte om Gud Y tillåter. yo voy a intentar. Men jag ska försöka. Porque hay veces que uno tiene que predicar desde bosquejos de sermón. Ibland kan man predika utifrån Desde bosquejos, desde escritos. det man har skrivit, att man lär ut. Hay veces que uno tiene que preparar un sermón. Och ibland så måste man förbereda Pero hay ocasiones que uno necesita predicar desde el corazón. Men ibland behöver man predika ur hjärtat. Hace ya varios meses atrás, För några månader sedan, la preparación de este retiro förberedelsen av det här läget, se inició hace más de un año, hace casi un año ya. började för ungefär ett år sedan. Pero hace unos meses atrás, För en månad sedan. recuerdo que Hans nos invitó a su casa en Uppsala Jag kommer ihåg att Hans bjöd oss hem till honom a comer una muy famosa sopa de pescado que él hace, och åt en väldigt känd fisksoppa som han gör. que nos ha sido una bendición enorme. Han har välsignat oss väldigt mycket med det här. Estábamos sentados en la mesa, Vi satt på bordet. estaba Hans, Det var Hans, Lotta, det var hans fru, Sofía, det var Sofia, Joel, det var Joel, Nati, det var Natti Bruno och det var jag y yo. och hans fru. De pronto Sofía en la conversación, mi esposa estaba. De pronto Sofía en la conversación, Och helt plötsligt Sofia under samtalet, Dios me ha dicho algo. Gud har sagt något till mig. El tema para este año Tema för det här läget debería decir qué es lo que viene ahora, papá. ska handla om what's next, pappa. Y tú sabes cuando uno está en un mismo Och espíritu, när du är i samma ande, cuando el espíritu de Dios när den heliga ande está obrando en los corazones de la är i gente, de olika hjärtan av människor. no hay discusión. Det finns ingen oro. Es. Det är. Cuando el Espíritu Santo está, När den heliga ande är, es. det är. Dijimos sí, Vi sa ja, tiene que ser. det måste La vara. pregunta es qué Dios quiere hacer hoy con nosotros. Frågan är vad Gud vill göra med oss Y idag. cuando yo meditaba en esto, Och när jag mediterade och tänkte på det yo här, no puedo dejar de acoplar la iglesia en la humanidad. jag kan inte låta vara och inte koppla församlingen i samhället. Yo he entendido que la obra de Dios Jag har förstått att Guds verk en el mundo i hela es a través de la iglesia. är genom församlingen. Cuando Dios nos pregunta, cuando nosotros nos preguntamos, Dios, ¿qué viene ahora? När vi frågar oss, Gud, vad kommer nu? La pregunta es qué Dios quiere hacer con la iglesia hoy. Då är frågan vad Gud vill göra med församlingen ¿Qué idag. quieres con nosotros hoy, Vad vill du Señor? göra med oss idag? ¿Qué esperamos de ti? Vad förväntar vi av dig? ¿Cuáles son tus planes para Vilka är dina nosotros? planer för oss? La verdad es, hermanos, que Jesucristo vuelve pronto. Verkligheten är att Jesus kommer snart. Yo no sé si eso a ti te alegra, Jag vet inte om du blir glad av det. pero a mí me alegra. Men jag blir glad över det. Jesucristo vuelve pronto. Jesus rike kommer tillbaks. Él vuelve pronto por su Han iglesia. kommer tillbaks för sin församling. Él ha hecho una promesa Han har gjort ett löfte y Él la va a cumplir. och han kommer göra det. Porque escrito está För att det står skrivet que el cielo y la tierra pasarán, att himmel och jorden går. pero la palabra de Dios Men Guds ord permanecerá para kommer siempre. vara för evigt. Y
Y él dijo Och han sa que él retornaría att han skulle komma tillbaka. por su iglesia. Att han skulle återvända för sin församling. La iglesia tiene que estar preparada. Församlingen måste vara förberedd. ¿Qué es lo que Dios quiere hacer con nosotros? Vad vill Gud göra med oss? Y yo soy una persona Och jag är en person que se caracteriza por ser un crítico evangélico. som är väldigt evangeliskt kritisk. Yo creo que la crítica es productiva. Jag tror att kritiken kan vara Yo creo que el produktiv. autoanálisis nos ayuda a ser mejores. Att autoanalysera oss. Yo creo que una persona que no tiene la capacidad de autoanalizarse, En person som inte kan tänka om sig själv, criticarse a sí mismo, kanske tänka om sig själv, está incapacitado a mejorar. är inte beredd på att förbättras. Y la iglesia tiene que tener la capacidad Församlingen måste ha den här de kapaciteten autoanalizarse, att rannsaka oss själva, de autocriticarse rannsaka oss para mejorar. för att bli bättre. Porque Dios tiene propósitos eternos con cada uno de nosotros. Gud har meningar och planer med oss. Entonces, ¿cuál es la pregunta? Och då är vad är frågan? ¿Qué Dios quiere hacer con nosotros? Vad vill Gud göra med oss? Padre, ¿qué tú tienes preparado para nosotros? Fader, vad har du planerat för ¿Cuál oss? es tu plan con la iglesia? Vad är din plan med församlingen? Es que el mundo conozca a Cristo. Är att världen ska få lära Es que la känna Kristus. humanidad conozca el mensaje de salvación. Är att mänskligheten ska lära känna frälsningens budskap. Es que la iglesia predica un Cristo, Är att församlingen ska predika en Kristus. pero un Cristo resucitado. En återuppstånd Kristus. Un Cristo que se ha levantado de los muertos. En Kristus som har återuppstått från de döda. Un Cristo que hizo milagros en el Antiguo En Testamento, Kristus som gjorde mirakel. pero que hace milagros hoy Men som también. gör mirakel idag också. Un Cristo que sana. En Kristus som Un helar. Cristo que restaura. En Kristus som Un återupprättar. Cristo que perdona. En Kristus som Un förlåter. Cristo que puede transformar las vidas. Och en Kristus som kan förvandla liv. Un Cristo que puede ayudarnos En Kristus som kan hjälpa a oss. conquistar Suecia para Él. Röra Sverige från honom. ¿Cuántos quieren ver a Suecia rendida a los pies de Jesús? Hur många vill se Sverige inför som har blivit frälsta? ¿Cuántos quieren ver a Europa rendida a Cristo? Hur många vill se Europa? Él puede hacerlo. Han kan göra det. Él tiene el poder. Han har kraften. Él tiene la Han autoridad. har makten. Sin embargo, la pregunta es, Men frågan är, ¿cuál es la encomienda? vad måste vi göra? Eller vad ska vi göra? Tenemos que predicar a Cristo. Måste vi predika Kristus? Cuando nos preguntamos, Señor, ¿qué tú quieres con nosotros hoy? När vi frågar oss, Herre, vad vill du med oss idag? Muchos de nosotros, pastores, predicadores, evangelistas, Många av oss pastorer och predikanter och evangelister hemos atesorado esa pregunta en nuestro corazón har vi tagit den här frågan i vår hjärta. desde nuestra limitada humanidad. Och vår begränsade mänsklighet. Hemos tratado de entender qué es lo que Dios quiere Vi har verkligen velat förstå vad Gud vill. y desde nuestra mente humana Och för vår mänskliga tankesätt hemos creído que lo que Dios quiere es una mega iglesia. har vi förstått att det som Gud vill är en megastor Y hay mucha församling. gente que hoy día se entusiasma. Och många blir entusiastiska över det här. Miles para Cristo, Tusen till millones para Cristo, miljoner till Kristus. una mega iglesia, En stor församling. multitudes de personas. Oerhört många människor. Y eso Cristo lo puede hacer. Och det kan Kristus göra. Pero tenemos que entender Men vi måste förstå que eso es el resultado de algo. att det där är resultatet på någonting. Eso no es algo que nosotros podemos hacer en nosotros Det mismos. är inte någonting vi kan göra i oss själva. Ese es el resultado de lo que Dios quiere hacer a través de Det nosotros. där är resultatet av det som Gud vill göra med oss. Lo que la iglesia necesita hacer, Det som församlingen behöver lo göra. que nosotros necesitamos hacer, Det som vi behöver göra. es no buscar algo nuevo, Det är inte att söka något nytt. es no tratar de experimentar nuevas cosas. Det är inte experimentera nya saker. Lo que la iglesia tiene que Det hacer som församlingen es måste göra. regresar al principio de la esencia del Det Evangelio. är att komma tillbaka till den här essentiella evangeliet. ¿Qué es lo esencial? ¿Cuál es lo básico del Evangelio? Vad är grunden? Vad är det viktigaste i vår tro? ¿Qué es lo más esencial de nuestra fe? Vad är det viktigaste i vår tro? Sino un Cristo Och resucitado, inte en återuppstådd Kristus. sino un Cristo vivo, En Kristus som lever. sino un Cristo levantado de los muertos y En triunfante. som har återuppstått från de döda. La iglesia tiene que retornar al principio. Församlingen måste komma tillbaks. Tenemos que reenamorarnos de Dios. Vi måste bli kär i Gud ännu en gång. Tenemos que rendir nuestras vidas a su Vi voluntad. måste överlämna våra liv till hans vilja. Dios quiere bendecirnos. Gud vill välsigna oss. Dios quiere prosperar a su iglesia. Gud vill ge oss välstånd till sin Dios församling. quiere un avivamiento para Suecia. Han vill ha en väckelse till Sverige. Dios quiere que Suecia se rinda a la voluntad de lo que Dios
quiere hacer en esta Han vill nación. verkligen att Sverige ska överlämna sig till hans vilja. Pero la iglesia batalla con unos problemas muy difíciles. Men församlingen har stora problem. Yo me he preguntado cuál es el problema en Suecia. Jag har frågat mig vad problemet är i Le Sverige. he preguntado a Dios cuál es el problema en Suecia. Jag har frågat vad är problemet i Sverige. Qué maravilloso recibir noticias de los avivamientos en Chile, en Perú, Vilken oerhörd nyhet att få höra vad Gud gör i Peru, en Nepal, Nepal, en África. Afrika. Es maravilloso ver el poder de Dios en esas naciones. Det är underbart att se vad Gud gör i de här länderna. Pero la pregunta es ¿por qué no sucede aquí? Men frågan är varför det inte händer här. ¿Por qué no llega aún? Varför kommer det inte än? ¿Con qué estamos luchando? Vad krigar vi ¿Cuál med? es nuestro problema en Suecia? Vad är problemet i Sverige? Yo le preguntaba a Dios, Señor, ¿cuál es el problema? Jag frågade Herren, Gud, vad är problemet? Hay tres cosas fundamentales con las cuales hoy día nosotros batallamos en esta Det är nación. tre viktiga saker som vi måste ta ställning till. Fundamentalmente en Europa. Och Europa. Hay un humanismo extremado. Det är en extrem humanistisk. Y yo quiero definir lo que es humanismo. Och jag vill förklara vad humanistiskt är. El humanismo es un concepto Det är en koncept que centraliza su doctrina som centraliserar sin doktrin en el hombre. på människan. Lo importante en el humanismo Det viktigaste i humanismen es är que el hombre se sienta bien. det är att människan ska känna sig bra. Él puede hacer lo que quiere. Han kan göra vad som Lo helst. importante es que él se sienta bien. Det viktigaste är att han känner sig bra. Y que todos los demás respeten lo que él hace y cómo él vive. Och att alla andra ska respektera hur han lever. En esa realidad vivimos hoy en Och Suecia. i den verkligheten lever vi idag. El humanismo escapa a los conceptos y los consejos de Dios, Humanisten går ifrån det som Gud vill. porque los consejos de Dios y los preceptos de Dios cuestionan ciertos comportamientos de ellos. För att Guds ord ifrågasätter vissa attityder ifrån. Yo escuchaba en la radio hace unas semanas atrás Jag hörde för en vecka sedan i radion una mujer en kvinna que llamaba a una radio som ringde till en radio donde se estaba hablando acerca del homosexualismo. och talades om homosexualiteten. Esta parece ser una mujer cristiana, Jag tänkte mig att det var en kristen kvinna. porque ella hizo referencia a la Biblia. För att hon tog fram Bibeln. Dijo que la Biblia es la palabra de vida Så att Bibeln är livets ord. y de acuerdo a ella es que debemos vivir. Och enligt henne så måste vi leva. Sin embargo, hoy día vivimos en un humanismo generalizado, Vi lever i en humanistisk värld. donde la palabra de Dios ha pasado a un segundo plano. Där Guds ord har kommit i andra plats. El problema en la vida de la iglesia Problemet i församlingens liv es que para muchos de nosotros cristianos, att många av oss la kristna, Biblia también ha pasado a un segundo plano. Bibeln har verkligen kommit i andra plats. Las estadísticas muestran que el 85% de los creyentes no leen la Biblia. Statistiskt sett så läser inte 85% av människor Bibeln. Av kristna troende. 85% de los que estamos sentados aquí 85% av de som sitter här no leen la Biblia. kanske inte läser Bibeln. Y somos afectados por el ambiente en el cual vivimos. Och vi blir påverkade av samhället som vi lever Y i. vivimos en un ambiente, en una sociedad profundamente humanista, Vi lever i en djup humanistisk samhälle. donde lo más importante es que nosotros nos sintamos bien, no lo que Dios dice, Där det viktigaste är att vi ska känna oss bra, inte det som Gud säger, sino que tú te sientas bien. utan att du ska känna dig Si bra. tú te sientes bien con lo que estás haciendo, Om du känner dig bra med det du gör, sigue haciéndolo. fortsätt att göra det. Y con eso lucha la iglesia hoy. Och det här måste församlingen ta ställning till. Y si Dios nos va a ayudar, Om Gud ska hjälpa oss, tenemos que abrir nuestros ojos ante esta realidad. då måste vi öppna våra ögon för den här verkligheten. Otra de las cosas con las cuales nosotros batallamos En annan sak som vi måste ta ställning es till la diferencia entre las cosas, la indiferencia entre las cosas de Dios. är Indiferencia. olikheter. ¿Eh? La indiferencia a las cosas de Dios. Jag ska säga på ungefär vad han menar. Det är likgiltighet. Likgiltighet. Las indiferencias a las cosas de Dios. ¿Cuántos de ustedes se han encontrado con gente que no tiene ningún interés de las cosas de Hur Dios? många av er har träffat människor som inte bryr sig om vad Gud vill?
No tienen ningún interés. De har ingen behov. No tienen ningún interés. De har ingen behov. Hay una autosuficiencia alarmante. De tror sig vara sin egen Gud. El mensaje de la iglesia de este tiempo. Församlingens budskap i den här tiden. Nosotros no tenemos que vender a un Jesús de salvación. Vi kan inte sälja en frälsningsgud. Nosotros tenemos que presentar a un Jesús de perdón. Vi måste presentera en Jesus av förlåtelse. Porque la iglesia hoy día presenta a un Jesús. Församlingen presenterar Jesus på det här sättet. Si tú tienes problemas, ven y Él los soluciona. Om du har problem så kom, han löser dina problem. Pero Dios es mucho más que eso. Men Gud är mycket mer än det. Para que tú puedas recibir las bendiciones de Dios, För att du ska kunna ta emot Guds tú välsignelse. tienes que reconocer a Jesús en tu vida. Du måste erkänna honom i ditt liv. Y la iglesia tiene que ser consciente que ese es el mensaje a predicar. Och församlingen måste förstå att det är det budskapet som vi måste predika. El arrepentimiento. Att omvända sig. La gente tiene que arrepentirse. Människor behöver omvända sig. Pero el problema que tenemos, Men problemet som vi har, que vivimos en un mundo humanista, som vi lever i en humanistisk värld, donde la gente dice, yo no soy malo, där människor säger, jag är inte ond. ¿de qué tengo que arrepentirme? Vad ska jag omvända mig för? Yo he sido un buen hombre toda mi vida. Jag har varit en god man hela mitt Yo no liv. le he robado a nadie. Jag har inte rånat He sido un buen esposo. Jag har varit en He sido un buen padre. ¿De qué tengo que arrepentirme? Vad ska jag omvända mig för? La verdad es Sanningen är, que cuando nosotros nacimos, när vi föddes, heredamos el pecado de Adán. då har vi med oss det adaniska i oss. Y la iglesia tiene que ser consciente de esta verdad. Och församlingen måste förstå det här. Que nosotros necesitamos predicar un evangelio claro, un Jesús claro. Vi måste predika vi måste predika Jesus på ett klart sätt. Lo que Jesús quiere es perdonarnos para salvación. Det som Gud vill att förlåta oss till frälsning. Pero no puede haber perdón sin arrepentimiento. Men du kan inte bli förlåten om inte du har omvänt dig. Y yo quiero decirle, y ese es el mensaje que tiene que haber en la iglesia, Och det här är budskapet som måste finnas i församlingen. que no son las cosas que tú haces lo que te ganan el cielo. Det är inte de gärningar som du gör som du får. Es Cristo. Det är Kristus. Es a través de Cristo Det är genom Kristus que nosotros alcanzamos la som salvación. vi får frälsningen. Y ese es el mensaje que la iglesia tiene que Och det här predicar. är budskapet som församlingen måste. Otro problema que nosotros tenemos es la religiosidad. Det andra problemet som vi har, det är religionen. Hay mucha gente encarcelada en la religión. Det är många som är fast i religionen. ¿Cuántos han encontrado gente que cree en Dios y que no va a la iglesia? Hur många har mött människor som tror på Gud men inte går till församlingen? Mucha. Många. Gente que cree en Dios. Folk som tror på Gud. Y tú los invitas a un bautizo y llegan. Att du inbjuder dem till en dop och så kommer de. Yo tengo una historia católica. Jag har en katolsk historia. Y nosotros como católicos Och vi som katoliker, siempre hemos estado acostumbrados que en la iglesia se hace silencio. och vi har alltid förstått att i kyrkan så är man tyst. Y ahí tú los ves a los hombres el domingo. Och där ser du människor på söndagar. El sábado estuvieron en la fiesta borrachos con otras mujeres. De kanske var på fest på lördag kväll. El domingo entran a la iglesia. Och på söndag så går de så här och gör kors och sätter sig. Eso es religión. Det där är religion. Pero al Cristo que nosotros presentamos Det är den Kristus som vi måste presentera. es un Cristo de salvación. Det är en frälsningskrist. Es un Cristo de relación. Det är en Gud av relation. Es un Cristo vivo. Det är en levande. Es un Cristo que nos da libertad Det är en Kristus som ger oss frihet a vivir att leva conforme a Él, så som han vill, pero a vivir en libertad. men att leva i frihet. La iglesia pelea contra esas cosas. Församlingen måste så Y ständigt. es evidente que los obstáculos son grandes. Och det är stora hinder. ¿Qué es lo que Dios quiere con la iglesia? Vad vill med Gud med ¿Qué församlingen? es lo que Dios tiene preparado para Vad nosotros? har Gud förberett oss för oss? ¿Qué Dios nos quiere dar? Vad vill han ge oss? ¿Cuál es la misión a cumplir? Vad är visionen som vi måste göra? ¿Cuál es la responsabilidad que tenemos? Vad är ansvaret som vi har? ¿Cuál es mi Vad responsabilidad? är mitt ansvar? ¿Por qué Dios me trajo a Suecia? Varför har Gud tagit mig till Sverige? ¿Por qué nací en Suecia? Varför är jag född i Sverige? ¿Por qué Cristo llegó a mi vida? Varför har Kristus kommit till mitt liv?
¿Este es un asunto acaso personal? Är det här en personlig sak? ¿O es mi vida utilizada por Dios para bendición a otros? Eller är det mitt liv som ska bli använt av Gud till välsignelse för andra? Hemos sido escogidos para ser de bendición. Vi har blivit kallade till att vara till Dios välsignelse. quiere utilizarnos para bendecir a otras Gud vill personas. använda oss för att välsigna andra. Dios quiere utilizarnos para bendecir a otras personas. Gud vill välsigna oss för att välsigna andra. Y cuando yo meditaba en esta pregunta, ¿qué es lo próximo, Och när Señor? jag tänkte på den här frågan, vad är härnäst? Dios me decía regresar al comienzo. Gud sa, gå tillbaks till början. ¿Cuál es el comienzo, Dios? Vad är början? ¿Cuál es el principio de este asunto? Vad är början på den här saken? Acompáñame a Deuteronomio, Vi går till 5:e Moseboken, capítulo 6. kapitel 5. Capítulo 6. Kapitel 6. Deuteronomio capítulo 6, verso 4 y 5. Vi läser kapitel 6, vers 4 och 5. Det står så här. Hör Israel, Herren, vår Gud. Herren är en. Och du ska älska Herren, din Gud, av hela ditt hjärta och av hela din själ och av all din kraft. Oye Israel, Jehová nuestro Dios, Jehová uno es. Y amarás a Jehová tu Dios de todo tu corazón y de toda tu alma y con todas tus fuerzas. El principio de una vida de un cristiano Grunden på en kristen es el amor a Dios. det är kärlek till Gud. Es el amor a Dios. Det är kärlek till Gud. El amor a Dios es la base para nuestra vida cristiana. Kärlek till Gud är grunden till våra kristna. Nosotros tenemos que reenamorarnos de Dios. Vi måste älska Gud. Cuando yo me enamoro de Dios, När jag älskar Gud, es imposible que yo no me esfuerce por Él. det är omöjligt att jag inte anstränger mig för honom. Que yo no pueda ver la necesidad del que no tiene. Att jag inte kan se behovet till den som inte har. Que yo no pueda ver, a mí me maravilla lo que Micael hace. Jag älskar det som Mikael gör. Yo no sé si los latinos lo saben. Jag vet om vi vet. Micael, hace unas semanas För en vecka sedan se encontró con Anders Borg, träffade Anders Borg, el ministro de Economía en Suecia, ekonomiministern i Sverige, a pedirle que se convirtiera en el Robin Hood de Suecia. och frågade honom om han kunde bli Sveriges Que Robin. le quitara lo que tienen para que les dé lo que no tienen. Att han skulle ta ifrån de som har för att ge till de som inte har. Eso no se puede hacer Det där kan man inte göra si Micael no estuviera enamorado de Dios. om inte Mikael skulle vara förälskad. Porque solamente Dios För att bara Gud nos inspira kan inspirera oss a dar de lo nuestro att ge från vår para que otros tengan. så att andra kan ha. Y eso es lo que la iglesia necesita. Och det är det som församlingen behöver No göra. podemos permanecer encerrados en nuestras cuatro paredes, Vi kan inte vara låsta i våra 4 dörrar disfrutando de las bendiciones que Dios nos ha dado a nosotros, och ge välsignelse och njuta av de välsignelser sino que tenemos que salir al mundo utan vi måste gå ut i y världen bendecirlos así como nosotros hemos sido bendecidos. och välsigna så som vi har blivit välsignade. Pero eso tiene que estar fundamentado Men det där måste vara grundat en el amor a Dios. till Guds kärlek. Número 2. Nummer 2. Si vamos a poder alcanzar los propósitos de Dios, Om vi ska kunna nå Guds planer tenemos que entender que el único camino, så måste vi förstå att enda vägen, escucha, Dios nos está preparando. Gud förbereder oss. Porque estas cosas que yo estoy diciendo ustedes las För conocen. det är de sakerna som jag säger så ni vet dem redan. Muchos de ustedes las conocen, han oído de eso. Många av er har hört det här. Pero Dios nos está preparando porque es lo que tenemos que comunicar. Men Gud förbereder oss för det är det som vi måste förmedla. Tenemos que comunicar Vi måste förmedla que el único camino a Dios att den enda vägen till Gud es Jesucristo. är Jesus Kristus. No hay otro camino. Det finns ingen annan väg. Hay un solo camino Det är en enda väg y es Jesucristo. och är Jesus Kristus. Y Él lo dijo así: Och han sa det på det här sättet. yo soy el camino, Jag är vägen, la verdad sanningen y la vida. och livet. Nadie viene al Padre Ingen kommer till Fadern sino por mí. om inte det är genom mig. Ese es el mensaje de la iglesia. Det är budskapet som finns. No es la Virgen María. No es la Virgen María. Inte Maria. No es tu carrera profesional. Det är inte din
vad du har för no studier. es tu dinero en el banco, Det är inte ditt no es tu casa, det är inte ditt hus. es Jesús. Det är Jesus. Jesús es el camino. Jesus är vägen. Jesús es la verdad. Jesus är sanningen. Jesús es la vida. Jesus är livet. Jesús, Jesus. solo Jesús. Bara Jesus. El que predica otra cosa está confundido. Det som predikar något annat. Hay un solo camino. Det finns en enda väg. Un solo camino. En enda väg. Es Jesucristo el Señor. Det är Jesus Kristus Herren. No hay otro camino. Det finns ingen annan väg. El mensaje de la iglesia tiene que... Jesús es el único camino. Jesus är den enda vägen. Otra de las cosas que son importantes para nosotros, Det är en annan som är viktigt för oss. para poder alcanzar a cumplir con los planes de Dios, För att kunna nå Guds planer, que tenemos que entender det är att vi måste förstå en sak. que la palabra de Dios Att Guds ord debe ser la que guía nuestra vida. måste vara den som leder våra liv. La palabra de Dios debe guiar nuestra vida. Guds ord måste leda våra liv. No es lo que escuchamos, Det är inte det vi hör. no es lo que creemos, Det är inte det vi tror. no es lo que analizamos, Det är inte det vi analyserar. es lo que Dios dice. Det är det som Gud säger. Mira el consejo de Dios para nosotros, Deuteronomio capítulo 6, del 6 al 9. Femte Moseboken 6. Och vi läser 6-9 så står det så här. Dessa ord som jag idag ger dig befallning om ska du lägga på hjärtat. Du ska inskärpa dem hos dina barn och tala om dem när du sitter i ditt hus och när du går på vägen, när du lägger dig och när du stiger upp. Du ska binda den som ett tecken på din hand och de ska vara som ett band till påminnelse på din panna. Och du ska skriva dem på dörrposterna i ditt hus och på dina portar. Y estas palabras que yo te mando hoy estarán sobre tu corazón y las repetirás a tus hijos y hablarás de ella estando en tu casa y andando por el camino y al acostarte y cuando te levantes, y la atarás como una señal en tu mano y estarán como frontales entre tus ojos y la escribirás en los postes de tu casa y en tus puertas. La importancia que tiene la palabra de Dios para nuestras vidas. Viktigt som Guds ord har för våra liv. Es como cuando tú te compras un televisor. Det är ungefär när du köper en TV. Para programarlo tienes que leer el manual. För att programmera så måste du läsa. Para saber cómo tú vas a vivir tu vida. För att kunna förstå hur Dios du dice, ska leva ditt tienes liv. que poner estas palabras en tu corazón. Gud säger du måste lägga de här orden på ditt hjärta. Tienes que atesorarlas en tu Du corazón. måste ta vara på dem. Y no permitir solamente que se queden aquí, Och inte bara låta dem sino fastna que här. tienes que transmitirlas a tus hijos. Utan att du måste ge dem till dina Tienes que barn. hablarle en el Du camino. måste störa dem på Tienes que vägen. conversar con ellos en la Du måste casa. tala i huset med dem. Tienes que escribirlas en las Du paredes. måste skriva det på vägen. Es importante, nos dice el Señor, Det är viktigt det que som la palabra de Dios det är Guds ord sea la que guíe nuestro camino. ska leda vår väg. No podemos ya más vivir de experiencias emocionales. Vi kan inte fortsätta att leva på känslor. Tenemos que vivir de acuerdo a lo que Dios ha Vi establecido, måste leva på det som Gud har a sagt. lo que Dios ha dicho. Det som Gud har sagt. El desafío es grande. Utmaningen är stor. Dios tiene planes para nosotros. Gud har planer för oss. Dios quiere bendecirnos. Gud vill välsigna oss. Dios quiere prosperarnos. Han vill ge oss välstånd. Dios quiere ayudarnos. Han vill hjälpa oss. Dios está con nosotros. Gud är med oss. Yo no sé si eso te alegra, Jag vet inte om du blir glad. pero Dios está con Men nosotros. Gud är med oss. Y yo sé que algunos de ustedes Och jag vet att många av er están pasando tal vez por dificultades, går igenom situationer. pero los planes de Dios para tu vida Men Guds planer för ditt liv no están sujetos a tus dificultades. är inte fasta vid din situation. De är inte begränsade. De är inte begränsade. No están sujetos a tus problemas, a tus dificultades. Yo quiero que tú entiendas Jag vill att du förstår. que las dificultades por las cuales tú puedas hoy atravesar Svårigheten som du kanske går igenom idag no te limitan en tus propósitos. begränsar inte dig till dina planer. Si tú
asumes las dificultades de la vida hoy Om du tar vara på de där svåra situationerna desde la perspectiva de Dios, ur Guds perspektiv. tú puedes Du entender kan förstå que estas no te limitan, att de begränsar dig, estas te impulsan. utan de ger dig... Va? De hjälper dig. Cuando tú interpretas las dificultades När du förstår svårigheter desde la perspectiva de Dios, ur Guds perspektiv, tú te das cuenta de que estas dificultades du förstår att de här svårigheterna no te limitan, inte begränsar dig, sino te impulsan. utan de ger dig en input. Porque la Biblia dice För att Bibeln säger, que aquellos que están y aman a Dios, Bibeln säger att de som älskar Gud, todas las cosas alla sakerna les ayudarán para bien. kommer hjälpa oss rätt. Tarde o temprano, Förr eller senare. las cosas malas que hoy te están sucediendo De svåra situationer som te van a ayudar para bien. kommer hjälpa dig till rätta. Porque así lo ha dicho el Señor. För att så har Herren sagt. Porque aquellos que aman a Dios, För de som älskar Herren, todas las cosas, allt, todas las cosas, todas las cosas le ayudan a bien. hjälper oss. Dios está con nosotros Gud är med oss y Él quiere bendecirnos. och han vill välsigna oss. Dios tiene planes para la iglesia. Han har planer för Y församlingen. los planes de Dios para la iglesia Och hans planer för församlingen están en tu vida también. är i ditt liv också. Dios quiere prosperarte. Gud vill ge dig Dios välstånd. quiere bendecirte. Han vill välsigna dig. En Él está la esperanza. I hans finns det hopp. En Jesús está la salvación. I hans finns frälsning. En Él está el consuelo. I honom får vi tröst. En Él está nuestra provisión. Och i honom får vi Todo lo que necesitamos, allt vi behöver. todo lo que tú necesitas Allt du behöver está en Jesús. finns i Jesus. Él es el Señor. Han är Herren. Él es nuestro Padre. Han är vår far. Él es nuestra salvación. Han är vår frälsning. A Él sea la gloria. Prisa vare Herren. Puestos de pie, hermanos. Ställ dig upp. Vamos a orar juntos.